Tjena allesammans, det är Johan. Och välkomna till ett nytt Super All-Star. Yeah, ny bana. Vi är precis klara med Sea of Flame. Det gjorde vi faktiskt igår. Så det här är väldigt Star Wars, Johan. Här kommer Star Wars-flottan. Av trä. Mm. Du. Wow. Ja. Såhär, frukta min träflotta. Mm. Men vi blev precis klara då. Men... ja. Vad står det här? Sistonian Battle Sign, level 1. Tar du den? Jag tar byxor. Vänta. Den signen är den inte bra. Och det här är den bra, va? Ja, det var det. Sorry. Är vi snö? Får jag lite snö? Okej, vi delar. Det här, skylten kanske är en bra skylt. Testa den. Mm. Nej. Den var lite... It will do. Mm. Vi borde göra en chicken farm. Mhm, jag tänkte det. Spara äggen här, lägg äggen mm. där. Ja, will do. Snön antar jag för snöblocks. Ja. Vi borde nog ta oss på det. Vänta, vi ska se. I can recommend far render distance if possible. Hint, there's a big tree over there. Pil, distot. Vi borde inte springa. Nej, vi borde väl inte. Vem bryr sig? Nej, vad ska jag... Där är den första fleecyboxen, där borta. Det är en fleecybox där borta. Är det? Ja. Yep. Jasså, det säger du. Mm, vi behöver något sätt att ta sig över. Ja, ah, där är Victory Monument. Det var inte så svårt att det kanske finns något som inte heller tar oss till. Åh, redstone. Jag tror jag ska ta lite mer sand här och ta mig bort till Victory Monumentet. Jag går och plockar lite ull. Lite ull. Jag gillar din attityd, David. Ja, fast den är på en annan öden också. Hur fan ska vi få tag i saker som jag tar? Jag tänker nu, vad har vi? Sandstone. Det kan vi inte få tag i. Det är sand här mitt framför näsan på dig. Ah, mm, bra. Nu gräver vi. Det är så jag tänkte. Tala om det då. Jag tror det var rätt självklart. Tydligen inte. Nej. Ja, oh, man skulle ha haft en sand generator. Ja, oh, man skulle det, va? Du, jag testade faktiskt den i, vad heter det? På min dator, men också på min dator. Och... det funkar det? Nope. Vilket betyder att den funkar kanske inte i SMP. För den funkar väl i single player? Ja, ja, min funkar. Whoop, whoop. Whoop. Wow. Nu ska man göra det till sådana här fancy pants. Sen jag utlöst en fälla. Är du i fällan? Nej, okej. Då, kolla. Vi kan ha sådana här fancy sandstone. Kan lika väl. Ja. Vi kör bara fancy sandstone. Mm. Jag menar... det kostar inte mer, så... why not? Why not? Jag bara har 6 bitar sandstone. Ah. Här finns redstone. Ja, jag vet, jag sa ju det. Det finns kol där också. Så. Jag är över... potions medium, hillian monument supply chest, light it up. Det är en sån som det alltid finns. Jukebox och en cat. Awesome. Nice. Jag tror jag kan ta mig över, jag kan hoppa. Lite, vänta. Innan vi försöker oss på såna. Vänta, ta det här Johan. Så kommer du över med saken om det funkar. Okej. Och jag har inga brallor.
Okej. Ja, det funkar. Funkar det? Japp. Vad bra då. Jag är ju liv. Ja, det är tillräckligt med bevis antar jag. Men vad ska vi göra? Vi kan... Nej, du kan stanna där. Ja, det var lite sent. Nej, det är skitsamma. Vi måste ändå hitta på en lösning för att ta oss tillbaka. Försök att du kan träffa på den här ön eller något för om vi ska kunna ta oss tillbaka. Nu måste vi ta oss upp dit. Det är någonting där uppe också. Det är träd. Vi kan alltid bygga på väg tillbaka på Glömstra. That's for sure. Det här är inte så så cool. Så. Kol är inte så dumt. Nej. Och det där trädet vill jag åt. Ser du, här är de man ser på bilderna från den. Vilka? De här flytande grejerna. Och kolla, här går en sån här. Ser du den här glasbron här? Den ser man också. Vilken glas? Den? Så ja. Så vi tänkte att det här blir en kul bana att köra, hoppas vi. Mhm. Det är tredje. Vänta då, jag kan fixa det. Jag kan fixa det. Sätt inte ett block där. Åh, så rörde du dig. Jag hade nästan slått sönder det blocket. Rör inte en fena nu. Don't move it. Så. Super Breath Sign level 2. Okej. Den är min. Ja, den skylten som är där, det är den dåliga. Just letting you know. Okej, här är trät. Är det någonting under det? Nej. Jag ska nog gå ner. Eller vi borde bygga en plattform. Vi kan bygga en glowstone. Här. Det skulle vi kunna. Start collecting some. Okay, jag går ner, det fanns mer där nere. Mer vad? Glowstone. Ja. Sätter runt. Vi kanske inte borde bygga en jättestorskalig plattform. Nope. Bara för att fånga det flesta. Åh, oh, skit. Bara för att fånga det flesta. Faktiskt, jag har ett par blocks på mig. Så här kanske. Det här ser kanske bättre ut. Och nej. Jag har 35 blocks. Blocks. Oh, jag har så lite liv. Ja, jag har också lite liv. Jag har 3,5. Hur mycket har du? Samma. Vi har bara tagit skada en gång. Vi tog samma. Samma mängd skada. Se hur det går här. Boop. Där är en intersection typ. Det går bort till Star Wars-flottan och... Bort till var du än vill gå. Världen öppnar sig för dig där. Jag antar att jag borde börja mina här. Jag lände precis mina. Men... Man kan nå 6 block om man står upp. Men, eller 5 block kan du nå om du står upp. Men du kan bara nå 4 om du hykar. Men det makes sense liksom. Ja. Det stämmer ju, för när du hykar det blir det ju mindre. Mm.
Och det är en kista här uppe med massa saplings. Massa? Ja, massa och massa. Hur många? Fyra av typ... Åh, gud! Fyra av nästan varenda träsort. Förutom djungelträn då. För den här banan var inte gjord då. Den är gjord i 1.1. Tog du alla? Va? Tog du dem? Tog alla vad? Ja, säpplingen, ja. Mm. Jag lägger över dem i den här kistan. Här borta. Mm. Vi kanske får bo här i natt. Det kanske vi får göra. Fångar du trädet? Den vill jag inte ha. Vänta. Är du beredd att fånga? Här borta. Vänta. Oh, du, den var jag inte redo för. De, nu är de flesta lugn. Den var nära. Den fångade jag direkt. Mm. Mm. Jasch, oh. Var den där skitkistan? Jag hukade mig så upp nu. Jag stod på ett löv som försvann. Fast det är jord här på den här kullen också. Ja, det finns en fruktansvärd massa jord. Mm, då tar vi oss och gör en liten odling kanske. Mm-hmm. Jag tänkte att vi bara kunde plantera direkt på här. Så... jag har bara två liv. Så, ja, jag med. Där planterar jag. Det tyckte jag var ett bra ställe. Mm. Jag känner mig nöjd. Kanske borde jag sätta upp lite bas här. Ja, jag tänkte... Jag gör en work. Ja, okej. Från här kan vi nog ta oss bort till spawn arean. Va? Jag måste ha mat. Mm. Vi borde kanske börja göra så här. Vi har fler köp. Hoppas vi har ett äpple. Det första målet borde vara att göra en kycklingfarm. Mm. För då har vi mat. Ska jag få sten eller? Ja, jag ska få sten. Getting an upgrade. You know. Yep. Det finns en achievement för det, tror jag. Yep. Getting an upgrade. Och då är det att man ska få sten, tror jag. Nej, du får en stenpickaxe. Mm. Den kanske jag kommer få nu då. Nej, den har jag faktiskt gjort. Mm. Det kommer finnas. Tack. Jag sa att man kanske borde börja göra såna här achievements för så här eller så här custom maps för att få alla achievements. Mm. Liksom vad finns? Där det finns craft a workbench. Attack a tree. Alltså det är väldigt enkla saker. Press B to open your inventory. Make a pickaxe. Time to farm. Ser du det? En flisig box där borta, Johan? Mm-hmm. Ah, där borta. Mm. Det ser jag nu. Mm. Det verkar finnas lite... Det är spider jockey där nere. Det verkar finnas lite dungeons också. Mm. Lite grann. Jag kommer dö här. Mm. Mm. En mycket buggad spider ducky. Jag får två saplings. Mm. Jag kan verkligen inte
Kommer en spiderjockey brinna i dagsljuset? Eller bara skeletonen. Så då blir det ingen spiderjockey? Nej, tror det är så. Vad synd. Jag har hela bordet brunnit. Tacka spindel, han filmar sin kompani. Oh, där kommer... Oh, där spånar en grupp. Ja, där spånar ett helt kompani. Men ska vi ta en liten katt här och se tillbaka när det mår? Mm. Ja, det var bara skelett som brinner. Men hur blir det då när han dör? Har du... Så, bara. Vi tar med oss grejerna och så flyttar vi på oss igen. Eller? Ja, vi tar med oss lite saplings, lite kol. Ta med lite sånt. Smått och gott. Så packar vi pick och pack och drar härifrån. Sådär. Om vi bara testar min knockback på den här lilla stackars bilden. Oh! Jag har en sån. Ah, okej. Okay. Stackars lilla imse. Spindel! Du har ett bra knockback. Ja, knockback 2 skulle jag satsa på. Vänta, du vill inte döda. Du vill ha hans grej. Hans grej. Oh! Vänta, täck mig. Måste jag... Där flög, han, flög hans grej. Vänta lite innan vi går tillbaka. Finns det en grotta här? Tror du det är någonting där då? Alltså vi har ju bara två, jag och två hjärtan. Mm. Därför måste vi vara väldigt försiktiga. Oh, oh! Där. Så. Oh, du. Mr. Fancy Pants med... Med din... Fina pickaxe. Nej, det är bara en gång ner här till massa ghost. Mm. Zombie. Jag har fire aspect. Du har fire aspect alltså. Eller spänn bara... Nej, jag har fire aspect. Det har du sannoliken. Där finns mushrooms. Finns mushrooms? Jag såg en svamp. Då är vi räddade. Nej, långt bort. Där. Ja. Ah, vi är inte så räddade. Nej. Ja, vi sticker tillbaka. Vänta. Här var det en skugg. Oh, mushrooms, Johan. Va? Åh, oh, den andra sorten. Vi tar bara en. Så. Mm. Så för kan någon den andra så är vi, då är vi chill. Mm-hmm. Vi klarar oss bra på mushrooms. Mm. Nej. Inte. Eller vi måste bara placera dem rätt. Så jag tror det är bra så här med tom hungerbarn. Ja, det är... Ingen fara. Ska vi ta så. Oss tillbaka? Tänkte att jag tog det här året. Det kan vi göra. Jag började gräva. Det var inget bra håll, kanske. Var det inte? Det kanske det. Jag vet inte. Oh, det är rätt nära. Ska jag bygga mig över? Mm. Oh, du tog trät, du. Ja. Får ja. Vänta. Ja, du har... Sånt man odlar på, va? Jord? Ja. Nej. Men, herregud. Lille pöjk. Går du tillbaka? Ja. Ja. Hur ska du odla då? Vadå? Vad ska vi odla? Trä. Okej. Vi sätter upp du använder ju upp allt vårt trä nu. Jag gör hål för det här på spånen. Det känns som en säkerhet. Gör du hål i spånen? För att du ja. Tycker att det känns säkrare då? Nej, det känns... Det är en spånen är en säkerhet. Ta lite jord här bara. Japp.
och ta lite trä medan jag ändå är igång. Vad var de där röda mushroomsen du... De var i den grottan vi var. Vi bara såg dem inte. Man ser dem utifrån. Jaha. Vad stod det på den här skylten mot typ? Super hostile infernal sky by Vex. Find and complete the visual monument. Use at least easy, never peaceful. Do not leave the map boundaries. Find wool in chest. Do not use sheep, dye, spider, silk. Blah, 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 blah. Survive in any way. Silk, vadå? Alltså string. You may craft the metal blocks for the victory monument. You may use spider string wool for non-victory monument. Such as beds. Okej, vart pös du iväg nu? Borta vid sån. Här finns. Hint, a wool chest is that way. Jo tack, det har vi sett. Ge mig all den här sandstonen. Det är något väldigt ont med den där. Wow! Nu frös det. Hallå, lagspike! Mitt har kraschat. Mitt med. Vet du vad? Jag tror det är lightning light-updaten som... Nej, vet du vad den gjorde? Nej. Snön, partiklarna från snön uppdaterade alla sandblock. Så de föll ner. Det, vilket var lite intressant. Det är väldigt intressant. Fick du snö? Snö? Ja, du sa snö. Jag hade snö för mig. Ja, det regnade för mig. Oh, Jesus. Vad laggar alltså. Jag har grävt ut ett hål här nu. Det har slutat lagga för dig alltså? Nej, jag får lagspike smälla. Borde vi... Jag tror det är tillbaka till normalt nu. Jag tål. Kan du göra lite steg? Ja, nej. Eller... Wow, jag tror en hel del som måste uppdateras i lights och allting. Ska jag göra stegar, sa du? Var är du? Jag är i ett hål. Var är detta hål? Där zombien var ungefär. Alltså, du har gått bort dit, okej. Okay. Då så kommer jag. Jag lunkar bort dit. Och jag känner mig så... Så lockad att stänga av det. Där ser jag dig. Ska vi stänga av det? Maybe. Det kanske vore en idé, va? Det kommer ju inte liksom ha någon effekt på hur den här banan är. Det gör det bara laggar och får oss bättre video och inget störigt jobbigt bakgrund. Har du stegen? Jag håller på. Ja, tack. Jag kan liksom inte komma upp här nu annars. Ah, nej. Jag kan bygga en pelare, men det skulle slösa på några box. Ja, men bara se. Plantera. Ba-bam! Ba-bam! Sådär. Lite jord där. Och så. Och sådär kanske. Hallå? Kan jag få en stiga? Ja, jag håller på. Tack. Varsågod. Jag borde göra mig en pickaxe. Vi borde gå tillbaka. Done. En bas. Har du fackla? Bam. Kan du, jag har sett någon omkring det här området. Har du ägg? Nope, det ligger vid basen. It's at the base. Än så länge inga deaths. Nope. Ooh, jag funderade på att göra en death counter till det här. Jag vet inte om jag kommer göra det, men...
Vi har en skelly, vi kanske ska stanna här den här natten. Okay. Var är skellyn? Där borta, de blockerar vår väg. Victory monumentet. Forwards. Detta kanske också ska lysas. Towards glory. Sätt på skivan. Spela vackra skiva. Okej. Okay. Lys upp det här stället lite mer. Det fanns några facklor i den där kistan. Så det är väl väldigt bra om vi lyser upp det här. Så att vi inte får några creeper surprise. När vi har klarat hela. Mm. Oh! Han såg jag inte. Oh, här finns massvis med ovänliga farelser. De vill mig ont. Wow. Jag plockar upp dina grejer, kanske. De vill skada mig, David. Man kan plocka upp saker genom glas. Jag vill inte bli skadad. Oh, här är det ondskefulla skelettet. Oh, försvinn. Ah. Die, don't with me, what's mess with us. Nu får du kliva till han, slå han. Ner med bra. Dig. Bra, Johan. Stanna där. Här har du get some pants on. Okay. Du har ju mat på dig. Ur rotten flesh, ja. Fast jag föredrar att inte äta det. Det gör så att jag får gas. Det gör så att jag får gaser i magen. Och glowstone och sånt där. Det är fast det som man sparar. Potions medium. Jag fattar inte vad vi ska med trapdoors till. Jag har aldrig fattat poängen med det. Man kan ju smycka dem om vi. Shall we? Okej. Sätt det här på glowstonen. Gör som en våffla. Så ja. Jag kan gå och stänga dem. Så. Fint våfflat monument. Ah, den här sången. Den är vacker, eller hur? Mm. Det är min favorit, faktiskt. Den här. Mm. Du tog upp min cobblestone, va? Yep. Ja, vad bra. Tror jag. Nej, det gjorde jag nog. Ja. Och det var ju en tråkig historia. I så fall. Hej. Hej, Enderman. Alltså, jag har en hel del cobblestone. Oh. Jag kan orsaka trubbel, David. Nej! Kolla på den här stackars förvirrade Enderman. Han fattar inte hur han telar sig uppåt. Oh! Hej! Det där var orättvist! Wow! Wow! Vad fan är det som pågår? Wow. Titta, vårt egen designade victory monument. Nej, vad fan? Var kom han ifrån? Sluta ta Johan. Men var kom han ifrån? Det är skitsamma, du får inte bråka med sån. Det var kul. Du får inte bråka med sån här personen, Johan. Då kan man ju kompromissa. Oh, ge mig cobblestone, kära creepers. Alltså, jag har inte tid. Stolt ska man vara, David. Han är fortfarande där.